Och det var idag exakt 15 år sedan den 23 september 2001 som journalisten Dawit Isaak fängslades i Eritrea. Och i alla dessa år så har Dawit suttit fånge utan vare sig åtalspunkt eller en enda rättegång. Och idag så startar flera organisationer, bland andra Amnesty Sverige, Svenska Journalistförbundet, Svenska PEN, våra största dagstidningar, TV4 inte minst och andra tv-stationer, en kampanj för att få Dawit Isaak fri. Vi har haft tryckfrihet i Sverige i 250 år. Tryck- och yttrandefriheten gör att journalister kan granska makten utan att riskera straff. Demokratin är beroende av att vi kan fortsätta göra det. Men det är inte en självklarhet överallt. En svensk journalist har suttit fängslad i Eritrea i 15 år utan rättegång. Vi vet inte hur han mår eller hur hans framtid ser ut. Men vi vet att hans arbete som journalist är värt att kämpa för. Det är del i kampanjen där och vi välkomnar nu Betlehem som är dotter till Dawit. Vad minns du av den här dagen för 15 år sedan? Ja, jag var ju där hemma, huset i Eritrea. Det var en vanlig söndagsmorgon. Vi åt frukost, det kom två civilklädda och sökte efter en Isaak. Så åt de frukost med oss och sen så satte de på honom handfängsel, sen åkte de med honom. Förstod du någonting som åttaåring? Nej, det gör man ju inte riktigt, kanske. Men ju äldre man blir, desto mer förstår man ju liksom vad som verkligen hände den dagen. Mm. Och sen dess har du talat med honom i telefon under några dagar när han var ute ur fängelset. Mm, år 2005 då. Och det var ju 11 år sedan, nu snart. Mm. Och därefter ingenting? Därefter har det inte varit någonting. Nej. Vet du, vi som har följt fallet men ändå lite från distans, vet du något mer som inte vi vet? Nej, det gör jag faktiskt inte. Och då är det ju bara gissningar. Man får höra då och då att han är vid liv och så, men det är ju bara gissningar egentligen. Ja, det finns ju teorier och spekulationer från olika håll. Jag är ju realistisk och måste ha bevis för att egentligen tro på saker och ting. Men vilken bild lever du av hur din pappa har det just nu? Jag väljer att inte tänka på det. För att då hade jag inte kunnat ha ett fungerande liv själv. Och det måste jag ju kunna ha som en fri människa. Hur tycker du att kampen för att få Dawit Isaak friad har skötts under de här åren? Jag tycker det har varit lite upp och ner, men de här senaste åren så har man ju förstått vikten av yttrandefrihet och vikten av hans fängslande utan åtal eller någon rättegång. Så jag tycker kampanjen och det UD gör har varit väldigt bra. Det är ett väldigt bra tryck. Och jag tror att det håller honom levande. Liksom. Mm. Fast det, ändå, det är 15 år. Otroligt frustrerande är det. Och så igår så Cecilia Wikström fick ju ett besked. Ja, han är vid liv. Men det känns också som att släppa ut honom då. Mm, men väldigt frustrerande hela det fallet här. Ja, visst, det är en viss sorg. Det är ändå 15 år. Det är ett helt människoliv. Ja. Men samtidigt, Aung San Suu Kyi satt väldigt länge, Nelson Mandela satt väldigt länge. Så det har ju funnits människor som har suttit jättelänge och sen klarat sig ur det. Jag hoppas att min pappa också blir en av det, och det tror jag säkert på. Men kan man tro på att allt har gjorts som skulle kunna göras för att få Dawit? Nej, då hade han ju varit fri. Mm. Så arbetet måste fortsätta. Mm. Hela tiden, varje dag. Hur stor del av ditt liv upptar det här? Väldigt stort. Mitt liv kretsar ju runt yttrandefrihet, tryckfrihet, frihet i allmänhet. Att ta vara, uppskatta det på olika sätt. Den ifrågasätts ju då och kanske också just nu runt om i Europa, just i tryckfrihet och yttrandefrihet. Vad har du för reaktioner på det? Alltså, det finns ju en väldigt stor rådande censur, även här i Sverige. Men jag tänker att om journalister inte kan arbeta oberoende så är det ju något som svackar.
då måste man se över demokratin och vad man får säga och tycka. Det måste var och en få göra så länge man inte skadar eller skadar andra människor eller sig själv. Så måste var och en få uttrycka. Mm. Ja. Ja, 15 år sedan idag alltså som Dawit Isaak fängslades och en ny kampanj initieras. Vi hoppas att det får någon form av effekt, inte minst också på ett personligt plan för din och din familjs skull. Verkligen, och tack för att du kom. Tack så mycket. Tack.